tillsammans och välkomna tillbaka till den här bonusvideon. Jag lägger ju inte vanligtvis ut videor på lördagar och söndagar, men jag fick hem två fantastiskt roliga paket den här veckan. Och jag har ju legat hemma med febern så jag har inte hunnit filma så mycket som jag hade önskat. Men den första utav den här är ju såklart det här är Look Fantastics Beauty Egg. Och det här är ju alltså påskvariationen utav en box. Den här tänkte jag att vi skulle öppna idag, och det passade perfekt för på måndag så kommer det en liten 3 looks 1 palette med den här. Det här är Blue Blood ifrån Jeffree Star, så den får ni veta mer om på måndag. Och då har jag gjort bland annat den här looken som jag har på ögonen just nu. Och då tänkte jag att det passade perfekt att jag passar på att öppna den här. Och imorgon kommer även den vanliga boxen, alltså Look Fantastics vanliga prenumerationsbox liksom. Så vi kör på liksom helt enkelt. Och det här är månadens box. Den har ett fast pris på ungefär 800 kronor tror jag. Exakt pris kan stå på skärmen just nu. Det finns en rabattkod, jag skriver allt sånt som har med rabattkoder och sådär nere i min beskrivning. Och jag vill också säga att jag tjänar ingenting speciellt på rabattkoden eller så, men använder ni min länk så tjänar jag lite pengar på att ni handlar via mina liksom reklamlänkar. Men så här ser den alltså ut, och det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken ägg. Och det är såna här plåtägg typ, och här i så ligger det, jag tror att det bara är full size produkter eller flera produkter. Alltså ja, men så att det ska motsvara ett full grej. Och jag vet i alla fall att värdet på den här boxen är typ 3,5 eller 4000 spänn. Det här brukar vara en så jäkla snackis, alltså rolig påskpresent. Så den här i alla fall har jag fått hemskickad gratis ifrån Look Fantastic, men jag har inte fått betalt för att göra den här videon, och jag liksom då, det är inget samarbete, bara så att ni vet, precis som vanligt. Men nu tycker jag helt enkelt att vi hoppar in. Jag ställer den här nere, jag lägger lite saker på golvet och sådär. Den här är lite större än vad jag tänkte. Stoppar ena luggen bakom örat. Och sen tycker jag helt enkelt att vi kör igång. Jag drar inte ut på det här mer, utan det här är det första ägget, det är ett silvrigt. Jag tror inte att det spelar någon roll liksom, fick jag inte med en liten bok? Det fick jag kanske, jo. Jag tror inte det spelar någon roll vilket jag börjar med, utan det står bara så här: The Beauty Egg Collection. Indulge in a spectacular treat this Easter with the Look Fantastic Beauty Egg. Hidden inside a stunning keepsake box, enjoy 7 individual wrapped eggs, each containing a luxury beauty treat. Och ja, precis, på den här sidan och i den här så står det vad det är i, men det vill vi ju givetvis inte veta förrän vi öppnar. Så vi kör igång, jag börjar med det här silverägget, och jag tror bara att det är direkt blir jag så taggad, vad ska jag sätta dem här nu då? I den här lilla busen, det var det här jag menar med att om det inte är en full size så är det fler produkter. Så är det verkligen ifrån wow, color wow. Eller säger man så. Det här är en Dream Coat Supernatural Spray. Magical Transforming Texture Amazing Humidity Proofing Powders. Det här är 50 ml. Och sedan är det deras Color Security Shampoo. The Ultimate Dream Clean. Spännande. Det här är då det märket, nu kommer jag inte ihåg vad hårfrissan heter eller hårstylisten, men det är det här märket som alla, som Kim Kardashian använder och som alla bara Kim K. Och om ni följer Sandra Lindahl eller Sandrisen här på YouTube så vet ni att hon har pratat om de här massor. Så det här känns jättekul, Supernatural Spray. Wow. Mm. Do not apply other styling products to damp hair. Den här kommer jag absolut testa, gud vad roligt. Jag vill ju verkligen bli bättre på hår, så det känns jättekul att få hårgrejer. Okej, okay. One down, 6 to go. Vi tar nästa bara bredvid, det här är ett litet mer kopprigt variant. Gud, nu är posten här, ska jag återanvända och ge bort lite påskägg i. Åh, vad är det för något? Nu ska vi se. Det här är, upp, nu ska vi se, jag ska ta ut hela produkten först. Det här är Aroma Works London, anti-aging, anti-aging absolut eye serum och mask. Oh yes, det här är alltså en mask och ögonserum. Oh, so fancy. Stor tillbringare. Jag har precis sagt det, om ni tittar på mina empty som jag precis nyligen har lagt ut, så har precis min caffeine solution ifrån The Ordinary tagit slut. Så jag har faktiskt ingenting speciellt till ögonen just nu. Apply daily to the eye area to rejuvenate the skin before using Aroma Works day or night cream. Superspännande! Jag gillar ju verkligen hudvård, och det här är ju ett superlyxigt märke. Aroma Works. Oh, I'm so tired!
Condition, eller tired, excited. Jag är också trött för att jag har haft feber i flera dagar. Conditioning, hydrating, anti-aging. I am excited. Alltså det här börjar väldigt bra. Jag tar nästa, den här känns väldigt lätt. Det här är ett annat ägg. Jag tror att alla äggen är olika färger. Makeups. Nu ska vi se, nu ni. Vänta, äggen. Laura Geller är ju ett superfint märke som ni vet. Dewdreamer Illuminating Drops. Och det här är i färgen ballerina. Hoppas det här är en bra färg för mig nu då. Yes, så här ser den ut. So beautiful. Ska vi köra en liten swatcheroo. Okej, väldigt rinnig, det är ingen så här tjockformula. Nu ska vi se. Wow. Beautiful. Verkligen skimrig alltså. Alltså så mycket glow. Den här ni. Jag har inte så mycket highlight på mig faktiskt. Lägger lite till. I like it. Den där ser jag jättemycket fram emot att testa. Dewdreamer alltså. Illuminating Drops. Det här är en typiskt bra produkt också. Att lägga. Vad ska man säga. Att lägga i foundation eller sådär. När man vill shera ut dem lite. Och ju varmare det blir ute desto mindre bas makeup vill jag ha. Så det där är en perfekt grej att liksom flörta ut den lite så att det inte blir så tjockt. Den där luktade gott. Gud vad gott. Nästa är en rosa eller lite lila. Nej, jag vet inte. What is this? Nu ska vi se. Okej. Det här är en fyrkantig låda. Det här är från märket Erno Laszlo, New York. Och det här är en tvål. En Sea Mud Deep Cleansing Bar. Och det här är alltså inte en tvål till händerna. Utan det här är en tvål som du använder för att luddra upp. Och sen rengör i ansiktet med. Jag tror att den här kommer vara lite för hård för min hud. Vi fick ett sånt här, en mindre sån här. Precis den här tvålen då. I en Look Fantastic box för några månader sedan. Eller undrar om det var Look Fantastic kalendern. Kanske, men det är i alla fall en detoxifying cleansing oil. Spännande, nej. Sea Mud Deep Cleansing Bar. Det är alltså en djuprengörande. Alltså rengörande tvål som går ner på djupet. Exfolierar och återfuktar huden. Spännande, jag känner att den där får jag läsa på om lite mer. Innan jag testar. För att jag har ju en känslig hudtyp. Och jag är ju väldigt torr. Så att jag vågar inte chocka den med för mycket. Men superkul ändå. Alltså det är inget billigt märke kan jag säga. Nu måste jag stoppa bakom. Nu börjar jag bli svettig. Du vet när luggen fastnar i pannan. Det går bra nu. Spännande. Mitten. Jag vet inte om det spelar någon roll. Men nu tar jag mitten grejen. Jag har tre kvar med den här inkluderat. Elemis Pro Collagen Overnight Matrix. Motherfucker, vad bra. Det här är ju alltså en full size kräm ifrån Elemis, 30 ml. Firmer feeling, smoother looking skin with visible bounce back. Nu ska vi se. Luktar så här. Gud vad gott den luktade. Gud vad spännande, jag har testat en del från Elemis. Inte super mycket. Det mesta av de grejerna som jag har testat ifrån Elemis är ifrån Look Fantastics grejer. Vi fick ju The Rose Collection nu i februari, eller om det var i januari. Då fick vi någonting från Elemis. Vi fick någonting från Elemis i Beauty Insider också från Look Fantastics. Super kul. Jag har inte testat så mycket från dem som sagt. Elemis Pro Collagen Overnight Matrix. Det låter som magi. Tror ni att det är magin här? I'm excited. Jag är typ glad. Än så länge har det varit ganska blandat. Det har varit smink. Det var tre hudvårdsgrejer helt olika. Och en hår. Så I'm excited. Vi tar nästa. Det här var ju det bästa. Det här var riktiga rose gold varianten. Nu ska vi se. Men gud. Trodde inte.
Det här är en Foreo Luna Play, the tiny but mighty T-Sonic facial cleansing device. Den här tror jag supermånga av er skulle tycka om. Jag kommer inte öppna den här. Är det en sån här som är laddningsbar eller är det en... Det finns ju såna här då som är... Alltså de funkar, säg... 100 gånger, jag har ingen aning om hur många gånger. Och sen slutar de att funka liksom. Och sen finns det såna här små också som går att ladda. Och jag vet inte vilken utav dem det här är. Jag kan tänka mig att det här är den som liksom bara funkar ett visst antal gånger. Men jag har ju en stor Foreo Luna 2. Och jag älskar den. Om ni följer mig på Instagram så vet ni att jag låter er följa med på ganska mycket hudvårdsäventyr där. Och då är Foreonen ofta med i topp. Den här kommer jag att ge bort till någon av er. Jag har ju fortfarande min tävling igång på min YouTube-kanal där jag alltså lottar ut 3 gigantiska sminkpaket. Och jag har också en löpande tävling att om man delar tävlingen på några av sina sociala medier så drar jag små vinnare. Och jag tänkte göra det faktiskt nu. Nu ska vi se vad det är för dag idag. Det är torsdag idag, så imorgon hade jag tänkt att, alltså igår för er då. Nej, men jag kanske väntar till idag då, den här är. Så om ni kollar på min Instagram nu ikväll så kommer jag att lotta ut bland annat den här. Eller lotta ut, jag kommer ge bort den här till några av er. Så himla roligt i alla fall, wow, amazing. Nu har jag den sista, den känns också väldigt lätt. Gud, I'm excited. Nu ska vi se. Ooh! Fancy! Det här är Bare Minerals Good Hydrations Silky Face Primer Hydrating. Det här är första gången tror jag som jag har fått en primer som verkligen är en sån typ av primer som jag älskar, en hydrating. Gud vad roligt, jag har testat väldigt lite från Bare Minerals. Lite men inte super mycket, supertaggad på att testa fler. Gud vad taggad det. Den här kommer i nästa testa nytt smink alltså. It's got to. Så här ser alltså min lilla buse ut nu när jag har öppnat den. Alltså jag är så taggad, fy fan vilken bra box. Jag ska bara kolla så att det liksom allt var rätt mot vad det står den här. Ja, alltså 7 stycken saker. Jag gillar allting, jag kommer nog att behålla allting. Möjligtvis med undantag då för den här lilla tvålen som jag måste googla så att det funkar för min hudtyp. Och lilla Foreon. Och det är som sagt inte för att jag inte tycker om den utan för att jag redan har en stor. Som för övrigt är som sagt bombdigri. Gud, här är jag så taggad på nu. Allt annat är jag supertaggad på. Elemis, den här jäkla eye serum grejen. Hårsakerna alltså. Laura Geller dropparna såg asfunna ut. Jag tyckte att det här var jättekul. Kul blandning också mellan smink, hudvård, hår. Alltså så. Super super kul. Så tack så jättemycket Look Fantastic för att jag fick äran att få den här hemskickad. Tack så mycket för att ni tittade, glöm inte bort att det gärna får använda mina länkar. Gå med i min tävling och så prenumerera såklart innan du går. Ha en bra dag!